Tjena tjena allihopa, och idag ska vi öppna OPIs adventskalender. Och den är ganska mycket mindre än de andra, men den är ju skitgullig hörni. OPI är precis som de andra nagellacken jag har öppnat, några utav marknadens mest populära. Jag skulle säga att Essie, OPI och Depend är det som vi säljer allmest av i Sverige. Jag gissar bara, men jag kan inte tänka mig någonting annat än att OPI är uppe i den toppen. Jag har fått den här ifrån OPI. Jag brukar som sagt inte öppna så jättemycket nagellackskalendrar, men jag kände att när jag ändå får dem så kan jag absolut öppna dem. Och sen så tycker jag att det är ganska roligt. Alltså jag älskar ju naglar. Jag tycker att det är fantastiskt fint. Jag går ju på salong och fixar mina, men jag vet att ni är så många som målar era naglar hemma. Och jag har ju gjort det jättemycket. Jag brukar också måla över mina egna naglar ibland när jag tröttnar. Nu har jag precis gjort det i ordning då. Men, och jag brukar också måla mina små tussingar. Så jag tänkte att vi skulle öppna det här från OPI idag. Och jag vet inte riktigt hur. Jag klisterlapp på tiden. Ska ni? Oj! Åh! Oh! So cute! Undrar om färgerna matchar insidan. Okej. Okay. Super super cute. Kan ni... Du simmar i bild, Kai. Jag ska det någonstans. Ditåt eller? Ha. Snälla. De ligger också i ordning. Which I love. Slipper leta. Så det här blir då en lite kortare video. Men jag tycker att det är kul. Jag har ju som sagt redan öppnat Essie, båda ifrån Depend. Har jag inte öppnat någon mer med nagellack, va, eller? Jag tror också att Barry M kommer ha en. Den kommer jag definitivt öppna, om den kommer till Sverige. Den var super super fin förra året och väldigt populär. Så I'm excited. Jag länkar den givetvis här nedanför om ni är sugna på att handla. Det finns en reklamlänk i början utav varje min beskrivning om det är så att ni är sugna på att handla någon kalender som jag rekommenderar åt er. Eller öppnar åt er snarare. Vi börjar helt enkelt här på lucka nummer ett. Oh my god! De är små! Oh lord! Okej, okay, jag brukar inte bli taggad när det är små saker. Men de är så gulliga, kolla! Den är jättesöt! Åh, lille plutten. Ja, förlåt. Det är 3,7 5 mil. Inte jättemycket, men skitsamma. Oh my lord, vad gullig. Okej, okay. Okej, okay, gulliga saker. Oh my god, jag tar en stup. Åh, läsk. Det är mycket socker som behöver in i den här kroppen för att orka med alla dessa kalendrar alltså. Det här är OPI's Nail Envy Nail Strengthener. Det är alltså en nagelstärkare. Jag har inte testat den här. Jag har testat väldigt mycket nagellackar från OPI, men inte några av deras andra produkter, tror jag. Typ nagelsänke, så. But it's so cute! Den här är liksom inte superliten, men den är ju definitivt en mini. Jag vet inte heller tyvärr vad den här kostade. För att jag har ju fått den här ifrån OPI. Men, jag lämnar ju en länk här redan, först kan ni titta det. Den finns att köpa nu. Det här är deras nail lacquer i färgen. Åh nej. We ain't gonna be happy about this. Men det finns ingen färg. Det här är den vita. Det står ett siffra under, men jag tror att det är batchkoden. Det står E2E2AF1F1. Fuck alltså. Det står inga namn. Det är ett stort minus. För att hur, om jag gillar en färg, hur ska jag då veta att det är exakt den här som jag har gillat? Det är inte bra. Nagellack står det bara. Jag stoppar ner dem en våning ner. Det gör mig lite ledsen. En vit! Ett vitt nagellack i alla fall där i. Här står det. Aj, aj. Hur? Varför? I insidan utan luckan. Den här heter Alpine Snow. Första så står det Nail Envy i Bubble Bath. Är det inte den som är så, det vet, så jävla inne, ni vet, med hela, du vet, under chrome-naglarna eller? Fan, det är farligt hörni. Fan, det kommer inte, det kommer man ju liksom inte komma ihåg. Det här är Tickle My Frenchie. Eller Frenchie, tekniskt sett. Jättesöt, typ lite mer mauvig färg. Alltså jag tror att OPI kommer inte bli populärt på grund av detta. Det hade irriterat mig någon förbannat. Om jag hade sparat nagellacken. Jag kan inte spara allting, det förstår ni. Oh, däremot så kan jag tänka mig att spara några stycken. Och det här är ju ypperlig storlek för någon som kanske inte går igenom så mycket nagellack. Vi har en, den är inte svart. Den ser svart ut först, men det är typ som en väldigt, väldigt mörk lila. Den heter Lincoln Park After Dark. Fan vad roligt namn. Det är som en jätte... supermörk lila typ. Super pretty.
for show. Oh, den här heter OPI Inc. Okej, nej. I have to keep this. Det är typ som en iridescent lila. Såg ni min makeup look när jag gjorde öppnade kalendrarna för Satisfyer? Då hade den här matchat så fucking bra till. Och jävla fin. It's a keeper for me. OPI Inc. Ja, fördelen är om ni har tittat på den här videon, köpt den här kalendern, och sen om ett år när ni bara, oh jävlar, vad heter den där lila som jag gjort slut på, då kan ni ju alltid titta på den här videon igen. Sen har vi fått en Rapid Dry Quick Drying Top Coat. Det här topcoatet är sjukt bra, alltså sjukt bra. Svinbra. Vi fortsätter, jag får väl lägga på ett kol, så här kan vi inte ha det. I lucka nummer 7 så är det Big Apple Red. Det är en klassisk röd nagel. Jag hoppas att inte, eller jag hoppas inte att det är för mycket röda naglack. Det verkade vara någonting som störde er i tidigare naglackskalendrar. Personligen så tyckte jag om både Essie och Depend. Men det är ju omöjligt. Jag gillar faktiskt storlekarna på de här. För det här är, ja de är, det är minisar. Men de är rejäla. I like it. De är väldigt söta tycker jag. Åh. Oh. Nästa heter Strawberry Margarita. That is very margarita färg. Fuchsia. Pink. Strawberry. I don't know. Very cute. Strawberry. I lucka nummer 9 så har vi en väldigt ljus. Den heter Don't Buzza Nova Me Round. Jag vet inte riktigt vad det är för något. Men det är som en ljus grå typ, inte riktigt ser ni, om ni håller mot den här maviga. Den är typ inte riktigt rosa, men den är inte heller riktigt grå. Det är någon väldigt, väldigt ljus mav i alla fall. Den passar perfekt till den där lila som jag pratade om innan. I lucka nummer 10 så har vi Cajun Shrimp. Det är typ en lika skrikig rosa som tidigare, men med en orange underton. Ja, den är skitfin, oj vad fin färg. Love that. Älskar storleken på de här. Måste jag ändå säga. Trodde inte jag skulle tycka det. Men jävla så gulliga. Åh, den här. Okej. Oh my god. Worth a pretty penny. Kolla. Look at that shimmery glow metallic. Extra all mate. Ska se här. Jag bara, öppna inga naglack nu. Ingenting öppnar du. Nu. Och kunde väl aldrig. Öppna alla. Skitfin. Och jävla vad fin. Matchat ut mina ögon. Som ser ratchet ut som fan. Jag har haft sminket på mig i 1500 år ungefär. Men ska man öppna så här mycket adventskalender? Ja då ska man. Älskar i alla fall färgkommen. Det är väldigt lite blåa här nu. Jag behöver fler blåa. Vänta. Ni ser ju inte dem alls eller? Ah, skitsamma. Ni får se dem sen i recapen. Men alltså. Han är det blå. Blå, blå, blå. Please, lucka nummer 12, halvvägs blå! Woo! När man, you sometimes get what you wish for. Det är Gelato on my mind. En väldigt pastellig blå, oh my god. Det här ser ut som den blåa. Såg det på min Instagram. I somras var jag på bröllop. En av mina bästa kompisar Sofia gifte sig. Jag var toastmadam. Och jag hade en blå, drömmig klänning som jag verkligen hoppas att jag någon gång till, eller någon gång mer i livet ska få bära. Någon kan få bjuda in mig till valfri gala eller, och då, den var typ den här färgen. Skitsatt. Jag har lite grann kvar på mina tår från det. Lucka nummer 13, där har vi en topcoat igen tror jag. Start to finish. Base coat, topcoat och nail strengthener. All i en. 14. Där har vi go big or go chrome. Och fuck yeah, I'm going chrome. Det här är typ som den där förra chromen jag gillade. Sluta öppna dem Margareta. Men det här är silver. Fan är det bara jag som tycker att naglack luktar så jävla gott. Jag måste också sluta filma mitt i nätterna hörni. Jag har ju inga stopp. Jag bara sitter här och blurrar liksom. Ni bryr er inte. Ni vill bara se naglacken. Jag ska... Oh my goodness. The pearl of your dreams. Oh my, I don't even care. Kolla den här blåa. Och sluta öppna dem Margareta. Jag lyssnar inte ens på mig själv liksom. Jag har så mycket mer förståelse för mina föräldrar ju mer knäpp jag blir liksom.
Oh my goodness, den här måste jag använda någon gång. Ja, ja, ja. 16, okej, mycket, mycket, mycket roligare effektnaglack i den här än de andra. Oh my goodness, den här heter Teeling Festive. Lägg av, nu jävlar, det här var sista jag öppnade, hör ni det? Och jävlar vad fin, mörk teal med mycket, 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 mycket glitter och skimmer. My lord. Mycket, mycket roligare specialeffektnaglack i den här. Och det tycker jag personligen är jätteroligt, för det är kanske inte sånt man har hemma eller har köpt så mycket tidigare. Decked to the pines, en chrome grön. Jag gillar inte grönt alls, som ni ser. Grönt där, grönt där. Åh, jävla så fin. Den går typ i skimmer från gult till mörkgrönt. Så fin. Rhinestone ready. Samma som den där blåa. Alltså som jag älskar. Men i rött. My goodness. Jag älskar den här kalendern. Jag kan säga det här nu, jag tycker definitivt, gillar du nagellack så tycker jag definitivt att du ska köpa den här. Jag säger det bara. Vilken fin! Mycket bättre mix. Alltså jag gillade färgerna på de andra. Jag tycker att de gjorde en bra mix, men den här var fan bättre. Feeling Berry Glam. Verkligen en Berry Glam alltså. En mörk... nej, inte en mörk, en mellanmörk berry färg. Supersöt krem. Krem finish. 20. Här har vi en skimre. Samma typ av färg, men i chrome variant. Ah, lord alltså. Lord have mercy. Vad fin. Jag gillade att jag var lite negativ från början. Det har helt vänt nu. Jag är team OPI adventskalender. Är ni team black eller grön på i House of the Dragon? Jag behöver starta en spoilertråd om det. Någonstans. Spoila ingenting i kommentarsfältet, men jag är så besatt. En orange-röd chromy grej. Fy fan vad fin, vad hette du då? Pink. Nej, Pink Bling and Be Merry. Det är 25 stycken i den här också, för det är ju en de har väl samma gissar jag, överallt. Så de som firar 25 dagar. Du är så arg! Sen har vi en lite lik det naglacket jag hade innan jag var gjorde om naglarna nu. Ni vet, ljust, kromiga, rosa historia. Supersätt. 23. Oh! My boo! My favorite one! Snow holding back. Kolla! Kolla det vita kromet. I lite så här guld. Älskar. Så jävla fint. Näst sista dag, julafton för oss, guld. I guld har vi Slaybells Bling. Det är typ som en metallic. Det ser ut som att någon har smält guld och lagt i mitt hjärta. Är OPI USA-iskt, tänkte säga. Är det amerikanskt eller? Var är OPI ifrån? Någon som har koll? Lucka nummer 25, den sista färgen, Bring Out The Big Gems. Och det är en mörk, skimrig eller chrome, jag vet inte vad man kallar dem. Mörk, black till röd, typ sjukt sexy färg. Jag ska säga här och nu att jag tror av de naglaxkalendrarna som jag har öppnat hittills, så tycker jag nog nästan bäst om den här. För mig gör det inte så jättemycket att de här storlekarna är små. För att de är inte supersmå. Och väldigt behändiga. Väldigt rolig mix på naglack tycker jag. Jättefin. Jag tyckte om den här jättemycket. Glad att OPI skickade den till mig. För jag hade nog inte köpt den på eget behov. Eftersom jag inte kan öppna hur mycket naglackskalendrar som helst liksom. Men en jättekul kalender. Och jag tyckte att jag såg att den kostade typ 600 någonting eller 700. Och det är väldigt mycket pengar. Men här får du väldigt, väldigt stor variant. Också perfekt att köpa och bryta upp om du har flera barn. Köpa och bryta upp om du ska på mycket typ julfest eller lalala och så. Jättebra liksom så här. Sockstock liksom. Så det tycker jag om. Tack för att ni kikade på dagens video. Tack igen OPI. Verkligen en kanonfin adventskalender. Jag har no complaints faktiskt. Lämna jättegärna alla era tankar här nedanför. Nu ska jag sluta filma idag innan jag säger någonting opassande. Så tack så hörs vi nästa gång. Glöm inte bort att prenumerera.